Välkommen till Växthusets trädgårdspodd för dig som gillar odling och trädgård. Och det här är en podd för dig som är grön på odling eller redan har gröna fingrar. Idag ska vi prata om att ta sticklingar. Det är något som har blivit väldigt populärt de senaste åren och framför allt av olika krukväxter. Men vad är egentligen en stickling? Vad kan man ta sticklingar av? Och hur gör man egentligen för att man ska lyckas? Det är några saker vi kommer att prata om i detta avsnitt av Växthusets trädgårdspodd. Jag heter Linda Sandström och är marknadschef på Växthuset. Och med mig idag har jag Lena Ljungqvist, grundare och vd på Växthuset. Hej Lena! Hallå! Jo, jag känner ju dig och vet att du har tagit väldigt många sticklingar genom åren. Så att det ska bli väldigt kul att få prata sticklingsförökning med dig idag. Mitt favoritämne kanske. Ja, det kan jag tänka mig. Så du kan väl börja berätta då, vad är en stickling? Vad är en stickling? Ja, rent strikt så kan man säga att det är en stickling. Jag kan säga ordet skott också som många använder, eller använder förr kanske mera. Det är ju samma sak. Det är en vegetativ, asexuell, alltså utan befruktning, förökning av en växt. Och det finns olika typer av sticklingar kan man säga. Stamstickling, när man tar från skälken. Vi har toppstickling och det hör man ju att det är från toppen. Man kan ta rotsticklingar och det är samma sak där. Det är man tar en bit av roten. Man kan ta en stickling med klack av en sidogren. Man kan mikroföröka också växter och då går man ner på cellnivå. Det är någonting som kanske inte vi hobbyodlare gör, men de kommersiella bolagen massförökar många växter i provrör helt enkelt i olika substrat. Sen kan man också göra avläggare, det är när man tar en gren och skadar den lite försiktigt och antingen lägger den ner mot marken eller sätter en sticklingsglob eller en plastpåse med någon typ av jord eller substrat och får rötterna att växa till medan den sitter kvar på växten. Det finns delning naturligtvis. Vissa växter har ett växtsätt som gör att man ganska enkelt kan dela dem. Och sen faktiskt finns det ju det som många gör med St. Paulia, bladstickling. Men det kan man faktiskt göra också på ganska många andra växter. Även om det tar lite längre tid för en del växter att börja växa till från en bladstickling. Så vad är då en stickling? Ja, det är en klon som är en genetiskt identisk med moderplantan. Och för definition då, moderplantan är den växt som man plockar eller klipper sticklingen ifrån. Och att föröka med sticklingar är ibland det enda sättet man kan föröka en växt på för att den ska bli identiskt lik den moderplantan så att säga. Vissa växter kan man inte föröka med frö och få samma utseende och egenskaper. Så därför så använder man sig av sticklingsförökning. Så det är väl en anledning till det. Det här blev genast mycket mer intressant för att det fanns ju väldigt många olika sätt att ta en stickling. Ja, men det stämmer. Och det här är ju som jag sa väldigt spännande och ett av mina favoritämnen. Men jag tänkte för att inte krångla till någonting, för att ta sticklingar är faktiskt enkelt. Så jag tänker vi koncentrerar oss i den här podden på toppstickling som är det kanske vanligaste och enklaste sättet. Och vi skriver också om andra sätt att ta sticklingar i våra tips och råd i Faktabanken. Så följ oss där på Faktabanken på YouTube och sociala medier så får du många, många tips om just sticklingsförökning. Precis. Vad är då fördelarna med att ta en stickling? Ja, det finns ju egentligen flera fördelar. Jag tänker då utifrån perspektivet som hobbyodlare och entusiast så är det ju ett sätt att få en eller många nya planter av en. Och rent ekonomiskt så är det ju jättebra. Ja, men verkligen. Ja, men sen kanske man är en samlare av olika sorters växter och då kan man ju byta sticklingar med andra entusiaster. Mm. Och sen vet man ju också hur sticklingen har kommit till. Jag tänker då på hur den har vuxit upp rent hållbarhetsmässigt, transport
sorter, olika bekämpningsmedel och så vidare, hur den har odlats. Mm. Så det finns ju en fördel, en hållbarhetssynpunkt. Men sen är det också så himla kul att ta sticklingar. Precis. Ja. Mm. Och vi vet ju alla hur mycket växter, olika arter och så det finns. Vilka växtslag är det man kan ta sticklingar av? Många tänker ju ofta på att man tar sticklingar av krukväxter. Pelargoner är väl en klassiker. Men man kan ta sticklingar av i stort sett alla sorters växter. Sommarblommor, grönsaker som tomater, buskar, till och med träd. Så att det finns en hel värld kring sticklingar. Och några exempel på sorter som man kan föröka är ju lavendel, rosor, forsythia, häckväxter, hortensia, buddleia. Ja, det är inget stopp där. Vad ska man använda då när man klipper av en stickling? Det viktigaste är att det är någonting vasst så att det inte blir skador på den plantan som man tar den ifrån, moderplantan. Och man kan faktiskt till och med använda en skalpell eller en vass sax eller en sekatör. Det som är viktigt att tänka på det är att den är väl rengjord innan man klipper. Och särskilt också om man klipper, klipper i flera olika växter under en period. Så att man inte sprider eventuella virus eller svampsjukdomar och sånt mellan växterna. Så att alltid väl rengjort. Och det kan man ju naturligtvis göra med tvål och vatten, eller på att säga, men också tesprit eller någonting liknande. Är det någon särskild tid på året som det är mest optimalt att ta en stickling, eller kan man göra det året runt? Ja, men svaret är väl nästan det du sa där, året runt, men det beror ju på vad det är för växt. Man kan väl förenkla det och säga så att växter som är i tillväxt och inte i vila kan man ta sticklingar av på det traditionella sättet. Men man kan också ta sticklingar från växter som är i vila, och då brukar man kalla det kanske vintersstickling. Mm. De tar man från slutet av oktober, november fram till januari. Och de är ju då helt utan blad och så vidare, och de får stå utomhus till och med. Och det har vi ju också en artikel om där vi beskriver lite mer om, ja, just vintersticklingar. Ja, och det är förvånansvärt framgångsrikt oftast. Mm. Så sticker man ner några torra pinnar på hösten. Mm. Och sen så börjar det spira någon gång framåt midsommar ofta. Ja, och så tar det ju ingen plats heller inomhus. Nej. Där man kanske också vill börja så sina... Också en fördel. Absolut, det brukar bli trångt där inne. Nej, men sen också... När jag säger året om så kräver det ju naturligtvis att man har en moderplanta som mår bra. Mm. Så att när man tar en stickling inne på vintern till exempel, då behöver man ju ha växtbelysning. Så det räcker alltså inte att ha den i fönstret med det ljus som... Nej, alltså... Det kan gå, men det också kan ta längre tid, och risken för att inte man får en rottillväxt är mycket större om man inte har bra belysning till den. För det är ju en förutsättning att den ska liksom spira om och bra för att utvecklas. Och när man har klippt av den här sticklingen, vart är det rötterna växer ut någonstans? Mm. På de flesta växter så är det... Det är ju hormoner som sätter igång när man klipper och som skapar tillväxt i en planta. Och då brukar det normalt sett vara så att där ett par blad har suttit, där så växer rötterna ut. Men det finns ett antal olika växtfamiljer där det kan också växa ut rötter längs skälken helt enkelt. Tomat är en sån, palettblad är en sån växt, det släktet. Så att man får titta på respektive växt, vad den har för egenskaper. Men det allra vanligaste och säkraste också på palettblad och sådana, det är ju att man vet att det är där bladen har suttit, där är det rötterna växer ut. Mm. Hur lång tid tar det för rötterna att växa ut? Ja, men det är väldigt olika. Det beror både på lite säsongen, vad växten är i för, hur på den är. En yngre stickling, om vi tänker på buskar och sånt, de slår ju rötter fortare än en mer förvedad gren. Men också vintersticklingar som vi var inne på, det tar ju månader. Men det snabbaste skulle jag vilja säga, det är ju egentligen mindre än en vecka. Så, så att det beror mycket på vilken växt vi pratar om. Och jag har faktiskt ett exempel uppe i växthuset. Jag satte sticklingar
i växthuset som är lite uppvärmt, så att det är inte optimal plats, men det var sticklingar av vinbär. Mm-hmm. Och jag satte svart vinbär, röd vinbär och sen en vit vinbär. Och den svarta och röda, den började spira och växa till sig ganska snabbt efter några månader. Jag säger det relativt sett ganska snabbt med de förutsättningarna. Men den vita vinbären, den såg inte glad ut. Men jag har bara låtit den stå, och nu för ett par veckor sedan så började det växa där också. Ja, vad roligt. Så jag tänker så här, ge inte upp för tidigt. Nej, just det. Nej, för att fortsätt att pyssla om din stickling, om den inte är, ser helt stendöd ut. Mm. Så kanske den spirar ändå. I det här fallet så spirar den nerifrån rötterna, så det började inte växa blad upp till på den, utan den hade rotat och sköt skott nerifrån helt enkelt. Nu vill jag höra lite praktiska tips för att lyckas med när du tar sticklingar. Ja, jag har försökt att samla ihop lite grundtips, ska jag väl säga. Ja. Grunden för att lyckas är att moderplantan som vi pratade om här, den växten som man klipper sticklingen av, är i gott skick. Och då pratar man ju om naturligtvis att den ska vara, må bra, den ska inte vara uttorkad, den ska inte ha några sjukdomar och så vidare. Men också så spelar ju lite grann tillväxtstadiet roll. Så att vi pratade om buskar och träd och kanske perenner också. Att det är rätt läge för att det ska gå snabbt och bra. Även om man kanske kan ta sticklingar av dem mer eller mindre året om. Men det är viktigt att de är på G helt enkelt, i bra tillväxt. Mm. Det kan vi säga som en förenklad grund. Också en bra sak att tänka på. Helst ska man ju klippa en stickling från en växt som inte har blommat för säsongen. Och definitivt så är det lite trögare och lättare att misslyckas, tyvärr. Om man klipper från en gren som har blommat eller har blomskott på sig. Så man ska undvika skott med blommor. Gäller det även om man tar bort den här blomknoppen? Nej. Som man börjar komma? Precis. Alltså den, i och med att den har börjat bilda knoppar, så har den fokuserat på det med sina hormoner. Men självklart kan man prova ändå. Vissa sorters växter är ändå väldigt lättrotade, så där spelar det ingen roll. Men om man ska titta på optimalt, så är det bättre att ta en topp som inte har någon blomknopp på sig. Om man har det, så ska man ju definitivt ta bort den. Och sen ett råd som jag har sett många gör lite olika. Jag rekommenderar att man sätter en stickling som inte är så stor. För en liten stickling får rötter fortare, snabbare än en större stickling som har mera blad att försörja. Och då kan den istället, en mindre stickling kan fokusera på att bilda rötter och börja växa. Så den kommer snabbt ikapp en större stickling som tar längre tid på sig att rota och kanske inte ens lyckas få rötter. Och man förbereder sticklingen genom att klippa precis under, jag skulle rekommendera andra bladparet eller det blad som sitter under toppen. Och sen så drar du försiktigt av det bladet nedåt. Genom att dra försiktigt och inte klippa, så öppnar du den plats där rötterna sen ska bildas. Ja, ja. Har du stora blad kvar, för vissa växter har ju vansinnigt stora blad, så kan man faktiskt dela på dem, klippa dem i hälften, klippa bort halva för att minska volymen av bladmassa. Själva bladet, klippa bort halva bladet. Klippa bort halva bladet, okay. Precis. Mm. Ja, för att minska volymen av bladmassa som den här sticklingen ska försörja medan den håller på att bilda rötter. Mm. Så, och ta bort knoppar pratar vi om. Det är grundtipset. Och då har du en topp och sen så har du helt enkelt den här bladnoden som där bladet satt därifrån. Det är den biten du behöver. En topp och borttagna blad under toppen. Sen ska du sätta sticklingen i en kruka som inte är för stor. Är den för stor och det är svårt att hålla lagom fuktighet i jorden, så välj en kruka på ungefär 7-8 cm i diameter. Självklart kan du sätta flera sticklingar i en kruka, och det beror ju på hur kraftiga de här är, vilken växt det sätter. Så ska du sätta flera sticklingar i samma, så kan du klart ha något större kruka. Har man flera sticklingar i en kruka, så sätter man dem så långt ifrån varandra som man kan. Och man fyller den här krukan med såjord för att den är lucker och fin, inte så kompakt. Och man kan gärna blanda i perlit i såjorden, för det gör att den blir ännu mera
genomsläpplig, både för vatten så att det inte blir för blött i jorden, men också släpper in syre till området där rötterna ska bildas. Och perlit, det är det här vita det mineral. Är det vita, precis. Ja. Är det vita. Många blandar ihop det där vermikulit och perlit. Ja, ja, precis. Ja. Nej, men de har lite olika funktion. Så att, det är väl det absolut bästa. Jag brukar ofta blanda i perlit i såjorden. Ett sätt är också att använda rotningskuber, som Root Riot till exempel. Där kan det rota väldigt snabbt, för de har lite olika bra förutsättningar med vitaminer och mineral som hjälper till i rotningen, helt enkelt. Kommer du på någon särskild växt som du hellre skulle sätta i en rotningskub än i jord? Alltså de flesta, utom de som är halvförvedade, rekommenderar jag för Root Riot, för där får man en säkrare rotning. Alltså det är lätt att rota i såjord, absolut, men Root Riot är väldigt bra. Men självklart såjord går också bra. Jag brukar använda Root Riot själv när jag är väldigt angelägen om att jag ska lyckas. Så det kan väl vara om man har fått tag i bara en raritet, unik, en raritet, ja, eller någonting sånt. Ja, men självklart så. Men det är ju upp till var och en. Det fiffiga med rotningskuberna är att man slipper så här kladdet, smulet med jord. Just det. Sen det här med vattningen, som jag var inne på, inte för blöt jord, utan den måste vara, den ska vara fuktig, ordentligt fuktig, men inte blöt, vad nu skillnaden är, om man kan se den. Men i och med att man har såjord så är risken ganska låg att man övervattnar, men var lite försiktig med vattningen. Så vattna igenom först så att du får en fuktig jord, sätt ner sticklingen så att det här bladnoderna kommer under jord och att den står stabilt utan att den välter. Sen vattnar man på försiktigt bara. Och sen är det väl bra att den har hål då, krukan eller tråget, ja, så att det kan rinna av. Det måste den ha. Ja. Det måste den ha, absolut. Sen placeringen, rumstemperatur är bra. Någonstans från 15 grader ofta rotas. Men då, liksom, rumstemperatur blir lite varmare, då rotar det fortare. Det är ju alltid bra med att det rotar fort så att man lyckas. Man kan ha undervärme. Det är ju ett sätt att snabba på också. Men nackdelen, höll jag på att säga, med undervärme, det är ju att man då behöver vara mer noga med att kolla vattningen så att det inte torkar, för det är inte lika lätt att märka det. Så beroende på vilken typ av bevattningsperson du är. Precis, eller hur angelägen eller hur ofta du pysslar om dina planter och sticklingar, så kan jag verkligen rekommendera undervärme. Undervärme är bra. Det finns undervärmematte, men du kan ha undervärme från element och så vidare också. Men en av de absolut viktigaste framgångsfaktorerna är att man har en hög luftfuktighet kring sticklingen. För att bladen och hela växten avdunstar vatten då, och för att hjälpa den att inte avdunsta och torka, och så vill man hålla en hög luftfuktighet runt plantan. Och det gör man genom att ställa den i ett miniväxthus med såna lock över, genomskinligt lock. Eller för en enstaka stickling så kan man ställa ner den i en genomskinlig plastpåse och knyta till lite upp till, så får man vädra och öppna där om det blir mycket kondens och så. Och jag brukar säga att när det gäller vattning, om man har dem i ett miniväxthus eller i en plastpåse, så ofta så brukar man inte behöva vattna igen förrän den börjar växa till. För att det vattnet, det brukar räcka ett par veckor i varje fall. Mm. Men man får känna efter och kontrollera lite försiktigt. Jag tänker på, vissa tar ju sticklingar av större växter. Jag pratade om monstera förut till exempel. Mm. Och de kanske är lite svårt att få plats i en plastpåse. Ja. Eller i ett miniväxthus. Ja. Har du något tips på hur man kan öka luftfuktigheten runt den då? Ja, alltså sätt att öka luftfuktigheten är ju att spraya runt plantan. Jag säger att grundtips också att man kan ställa en eller ett par mindre skålar med vatten runt sticklingen. För det också höjer, det blir ett litet mikroklimat. Och absolut inte ställa i ett soligt fönster, för då torkar den ju ut väldigt snabbt. Så då är det ju bättre att kanske ha den i en bit bort från ett soligt fönster och ha växtlampa istället. Och det är ju det kommer till härnäst, att det är viktigt med ljuset också. På sommarhalvåret så räcker ju ljuset i ett fönster. Men vill man ta sticklingen på vintern,
då behöver man ha en växtlampa om man vill lyckas, för att det är väldigt svårt annars, för det blir alldeles för mörkt. Vilken växt som helst tycker att det är för mörkt, och en stickling behöver ju extra styrka och kraft. Så att nej, grundtips 1A, det är att ha en bra växtlampa att ställa den under när den ska rota under den mörka årstiden. Eller om du har en hylla under trappen där du odlar på året om, så är växtbelysning där också. Jag glömde säga en sak. En växt som jag aldrig ställer i miniväxthus eller har någon plastpåse över eller så, det är pelargon. Okej, yep. Och varför det? Ja, men det är en sukkulent växt, och det gäller ju även andra sukkulenta växter, men de funkar jättebra i och rotar fortare i ett minidrivhus. Men pelargoner riskerar faktiskt att mögla. Visa kloka gamla trädgårdsmästare brukar uttrycka sig och säga så här, att pelargoner ska rotas torrt. Det har jag hört, det uttrycket. Och pelargoner är lite min specialitet, så jag känner att jag har lite koll på just dem. Ja. Sen finns det säkert några andra växter som också lyckas bättre utan den här höjda luftfuktigheten, men pelargoner igen. Och sen vill jag faktiskt bara säga en sak som jag ser ibland eller hör ibland, att folk drar i sticklingen för att se om den har fått rötter, om den sitter fast. Ajabaja. Det får man inte göra. Man får ha tålamod när man tar sticklingar, helt enkelt. Och man märker när den börjar växa. Då bildas ju nya skott i bladveck eller upp till, eller den börjar liksom skapa tillväxt. För då har fått tillräckligt med rötter för att kunna börja fokusera på tillväxten. Men inte alltid. Ibland, jag har blivit lurad några gånger att det börjar växa och jag blir jätteglad, nu har den fått rötter, men den har nästan inga rötter alls. Så att min rekommendation, och som jag faktiskt lever efter själv mycket, det är att avvakta någon vecka eller två till efter att den börjar växa, så har du fått ordentliga rötter. Det är säkrast. Ja, det är säkrast, absolut. Och sen, om man vill, jag ska inte säga fuska, men om man vill... om man vill, finns det sådana knep? Ja, det finns lite knep. Nej, men förutom det jag har sagt här nu då, så kan man använda sig av medel som förbättrar det. Jag var inne på att det är vitaminer och hormoner som gör att växten får rötter, sticklingen får rötter. Och då kan man spraya på till exempel stickling med något som heter Clonex Mist. Som är rik på B-vitaminer bland annat. Och det finns också något som heter Nitrozyme som innehåller naturliga växthormon. Så det är verkligen någonting att använda sig av när man tar sticklingar också. Sen finns det ju binab, heter det. Det är små svampar. Det är Trichoderma. Det är ett par arter av Trichoderma, en svamp. Man ser inte dem. Det är som ett fint pulver. Vad de har för egenskaper, bland annat, de används till exempel för att spraya på rosor mot svartfläcksjuka, för de tar bort skadliga mögelsvampar till exempel. Men de är också duktiga på att då skydda sticklingen mot mögelangrepp som kan hända, men också hjälpa till med rotningen. De har en rotningsbefrämjande effekt. När jag jobbade tidigare mer i stor skala att ta pelargonsticklingar, så blandade vi det i jorden. Jag tänker också på när du pratar om mögel just. Det är väl också viktigt att tänka på att de nedersta bladen på den här sticklingen inte kommer åt jorden. Bra. Nej, men precis. Det är viktigt. För att man ska se till, som sagt, att den står stadigt, men blad ska inte ligga mot jorden, för då finns det ju risk att det kan börja mögla. Ja, bra tips. Ja, många tips. Men, och jag vill inte få det att låta krångligt. Men har man bara fått in snitsen och jag tänker bara prova. Ja, men precis. Vi har ju lite frågor från våra kunder också. Ja, just det. Då är det någon som undrar om man ska ge näring till sticklingar eller när man kan börja ge näring. Ja, men det är en jättebra fråga. Man brukar ju säga att man inte ger näring förrän man har satt upp den i en ny kruka med blomjord eller plantjord naturligtvis. Och ofta så har ju sån jord lite näring i sig. Ett par, tre veckor brukar den räcka innan den har vattnats ur.
Men för såjorden är ju näringsfattig. Den är näringsfattig, eller? Exakt. Men det finns Formulex till exempel, brukar jag använda för att spraya eller vattna med när sticklingen är, liksom har börjat växa innan jag planterar om den. För att den är väldigt rik på olika mineral och mikronäringsämnen, så att det stärker sticklingen i tillväxten och bildandet av rötter och nya skott. Så den brukar jag faktiskt använda. Den kan ju faktiskt använda under hela växtens livscykel. Absolut. Ja. Den är inte som, riktigt som andra näringar på det sättet. Den är inte stark. Det finns ingen risk att den tar skada, att rötterna bränns som man brukar prata med. Men den är väldigt bra. Ja, men det har vi många, både amatörodlare men även professionella odlare som använder Formulex tidigt under tillväxten. Mm. Vi pratade förut om vattenrotning. Man bara nämnde det. Kan man rota alla sticklingar i vatten? Jag rotar i stort sett ingenting genom att sätta det i vatten. Varför det? Ja, nej men om jag har fått en stickling som jag inte kan sätta ner i jorden på en gång, ja men absolut, självklart ställer jag den i ett glas vatten så länge så att den håller sig pigg, absolut. Och vill man odla växter i vatten i hydrokultur, så självklart, då måste man ju tänka på att ge näring vart efter när rötterna växer ut och så vidare. Men om man sätter sticklingar i vatten, min erfarenhet är att det är svårare att lyckas med det. En del växter är det busenkelt att dra ut rötter i vatten. Men många, många växter har svårare att sätta rötter i vatten än i jord, så som jag beskrivit att jag gör. Mm. Det är lite grann så också att rötter som bildas i vatten, de tar upp näring och syre på ett helt annat sätt än de som växer i jord. Så om man vill börja sticklingslivet i vatten för sin stickling, då ska man så snart man ser att det bildas små, små pluppar på skälken eller vid bladnoderna, sätta den i jord. För att annars, gör man det senare, så behöver de liksom bygga om sina rötter, och då får man liksom en tillbaka. Ja, då börjar man lite, går man några steg tillbaka. I processen. Men som sagt, vissa växter busenkelt att dra igång i vatten. Jag gör det inte för någon typ av växter. Jag sätter allt direkt i jorden. Men även förvedade växter, går de att vattenrota? Ja, det har vi inte pratat så mycket om, men det finns ju vad man brukar dela in sticklingar i som mjuka, halvförvedade och förvedade. Mm. Och förvedade sticklingar, det är alltså de som är hårda helt enkelt. De är generellt sett lite svårare att få rötter på, så är det ju. Så man ska ju, om man har möjlighet att välja en del av en växt som inte är så förvedad, den kanske bara är halvförvedad. Eller om man kan ta från en, om vi tittar på buskar till exempel, så har man ny tillväxt på våren. Men man ska ju också akta sig så man, som inte är allt för mjuka. Då är det bara liksom nästan vatten i dem. Men det där förstår man så småningom. Men så när du sa det, nej, jag i så fall halvförvedade och mjuka sticklingar i så fall, att man startar dem i vatten. Men inte min rekommendation i första läget. Kan man ta sticklingar av sommarblommor? Vilka i så fall? Ja, men det är det som är så häftigt. Det går ju, alltså krukväxter, det är många som tar, men det går ju att ta som sagt av allt det mesta. Sommarblommor är ju jättebra och enkelt. Och du kan nog, jag kan inte komma på någon direkt som du inte kan ta stickling av. Det finns det säkert. Det kan vara krångligare att ta stickling av lobelia som är lite pillig och sådär. Men det mesta kan du ta. Och dessutom så finns det ju en fantastisk finess med att ta sticklingar av sommarblommor, för att de flesta förgrenar sig när man klipper av dem och skapar flera grenar eller skälkar där, som kan blomma. Du får fler blommor, buskar, planter och fler planter samtidigt. Så, och om du ändå planerar att ta sticklingar av dem, så behöver du ju inte heller så lika många från början. Ja, man kan göra båda. Man kan aldrig ha för många växter, det vet du. Ja. Nej, men om inte annat så kan man ge bort. Och man kan ta sticklingar av sommarblommor länge på säsongen. De växer ju väldigt snabbt när de väl har kommit igång.
Så de flesta sommarblommor helt enkelt? Ja, jag kan inte komma på något undantag. Det finns det säkert, men jag säger så här, prova. Och så har vi någon som specifikt undrar om man kan ta stickling av lejongap. Ja, men det faller ju inte med. Det kan det absolut göra. Mm. Absolut. Sen är det en som undrar om man kan föröka eller föryngra en rhododendron. Mm. Jättebra fråga, för ibland så blir rhododendron lite, vad ska man säga, lite glesa och lite skumma i växt. Och jag har inte gjort det själv, men jag har en granne en bit bort som har, jag blev bara wow, skurit ner sina rhododendron till fotknölarna, brukar jag säga. Ja, men någon decimeter över marken. Vågar bara. Jag tänkte säga. Ja, men jag tänkte, det var modigt och jag följde med stort intresse det här är ganska många år sedan. Och ja, har du en tråkig rhododendron, skär ner dem så får du nya fräscha skott. Det tar något år eller ett par, men det kan vara väl värt faktiskt. Mm. Sticklingar, absolut. Rhododendron kan man då föröka med toppstickling när man har nya fina skott tidigt på säsongen, fram till midsommar, någonstans där har de börjat växa till och då klipper man av en bit och så kör man. De kan ta en stund att rota, men några månader kanske. Lite tjurigare än vanliga krukväxter och sommarblommor. Men mer ofta så brukar man föröka rhododendron med avläggare. Ja, precis det jag tänkte. Mm. Yes, och det kan man ju då göra genom att böja ner en gren. Man tar bort blad och skadar den liksom där man vill att rötterna ska växa ut. Böjer ner den i jorden och kanske lägger en sten på så att den håller sig stabilt kvar. Mm. Men då tar det kanske en säsong innan det bildas rötter. Och på ett liknande sätt, när man ser då att den här lilla toppen börjar växa, så kan man då undersöka om det finns rötter såklart, men klippa av den från plantan då. Så har man en ny. Och lite grann på samma sätt kan man göra med en gren. Man tar väl inte en allt för stor gren, men en bit av rhododendron, så kan man ta bort blad, liksom skada barken lite grann, och så sätter man en sticklingsglob eller en plastpåse, gärna en mörk plastpåse, runt skälken där man har skadat den eller stammen, och den fyller man med lite såjord och kanske lite mossa, och så ser man till att det hålls fuktigt ordentligt hela tiden. Och då kan det bildas rötter där. Och då klipper man av den när den har fått rötter. Det syns ju i plastpåsen där. Det är väl det kanske säkraste sättet. Mm. Och väldigt underhållsfritt skulle jag vilja säga. Man behöver inte tänka så mycket på det när man väl har satt upp den här avläggaren. Att den ska ner i marken och så vidare. Så kan man bara gå och titta där efter några månader eller något år eller så. Mm. Vad kul. Man tänker ju kanske inte i första hand de här stora bjässebuskarna, rhododendron. Att man faktiskt kan ta sticklingar på olika sätt. Nej, men det går. Vi har också någon som undrar om hur man tar stickling av fläderbuskar. Mm. Ja, det går ganska fort. Särskilt om man tar sticklingar. Då tar man de här lite mjukare, nya, fräscha tillväxten som kommer på våren fram till högsommaren. Och följer det tipset som jag berättade om. Inte så stor stickling. Jag tror att vi ska få rötter inom 3-4 veckor i varje fall. Och en likadan fråga fast med murgrön, om man gör på något annorlunda sätt där. Nej, murgröna får rötter väldigt enkelt, och beroende på vilken murgröna du har så kanske du kan ta med några fler blad än en topp och två blad, för att de är ju oftast rätt små. Om du har en topp som är någon decimeter eller så lång, så kan du ta bort de nedersta bladen, sätta ner dem i jorden och sen vänta. Jag måste faktiskt säga att jag själv har inte lyckats med att ta stickling av murgröna. Mm. Men då kommer vi också till nästa fråga här. Där hon skriver så här: mina sticklingar jag sätter i jorden bara dör. Vad gör jag för fel? Mm. Och det är ju jättesvårt att veta. Mm. Vanligt fel kan jag tro och gissa är att man har för mycket vatten i jorden. Eller att man inte kanske har såjord eller så. Ja, men då finns det ingen, då är miljön usel för att det ska bildas nya rötter. Det kanske är, ja, men alla de här grejerna har gått igenom, att man inte har tillräckligt hög luftfuktighet runt sticklingen. Och att sticklingen kanske är för stor. Ja, det kan finnas många anledningar, och jag misslyckas ju rätt ofta också. Så det ska jag inte säga någonting annat. Jag tänker att
Försök igen, inte för stor stickling, inte för mycket vatten, hög luftfuktighet och så vidare. Det brukar funka. Prova det brukar igen. Prova igen. Kanske med någon enklare sort. Ja, eller... för att få in snitsen. Ja, men precis. Ja. Så får man ja. Nej, men precis. Man kanske inte ska ge sig på magnolia direkt. Vilket jag nu funderar på om jag ska göra. Kanske palettblad, pelargon. Ja. Palettblad, pelargoner. Jag skulle säga att mugröna är ganska lätt att ta sticklingar av. Guldranka är lätt att ta sticklingar av. Men det finns, jag bara säger så här, prova. För det är så himla roligt. Och många sticklingar också som jag har tagit. Som jag har både i mina fönster men också väldigt många som finns i trädgården. Är ju på något sätt resultat av resor eller vänner jag har mött. Och så här platser där jag har träffar med trädgårdsvänner och sen så har man varit ute och gått i en trädgård och det byter ju liksom sticklingar eller så frågar man om man ser en fin planta, åh, kan jag få ta en liten stickling? Mm. Sen säger de ju naturligtvis skrocken där att man inte ska fråga om man får ta en stickling för då kommer den inte att lyckas. Jag tror att det är en cover för att man ska kunna sno sticklingar och det tycker jag absolut inte att man ska göra. Nej. Det ska man absolut inte göra, det kan ju förstöra en växt. Så att fråga alltid. Och jag menar, jag var till exempel var hos en bekant som hade en fantastisk planta med otroliga blommor. Och jag frågade då, kan jag ta en stickling av den här? Och jag menar, hon blev ju glad, tyckte det var kul, för hon hade faktiskt frösått den där själv från början. Och jag fick en fantastisk växt, en otroligt stor och vacker klematis här i trädgården. Och det var ju ingenting som märktes och förstörde för henne. Så det var ju i princip helt gratis och bara väldigt trevligt. Och nu tänker jag ju på henne när jag ser den här blomman. Ja, men det blir trevliga minnen liksom. Ja, ja, absolut. Så att mycket av det jag har som sagt i trädgården, det kommer från vänner och bekanta och så. Vad kul. Mm. Ja. Ja, men det här var ju spännande. Nu blev jag jättesugen på att ta sticklingar av både perenner, sommarblommor och allt möjligt. Och jag hoppas också att våra lyssnare känner att de också har lärt sig någonting idag. Ja, det hoppas jag ju också naturligtvis. Och vill du ha fler tips så hittar du massor av artiklar om just sticklingsförökning i Faktabanken på våra sidor med tips och råd. Och på YouTube finns det filmer också som visar hur vi gör. Ja, men precis. Så tack för idag, Lena. Ja, men tack själv. Roligt som vanligt. Ja, verkligen. Ha det bra. Hej. Hej.